Personuppgiftstjänsten består av 3 tjänstekontrakt för att söka och hämta personuppgifter. Dessa tjänster görs tillgängliga via den nationella tjänsteplattformen. Det första av dessa kontrakt är Get Persons for Profile, som används när en konsument vill hämta personuppgifter för en till flera kända personidentiteter. Notera att kontraktet har stöd för att söka med flera personidentiteter i samma request. Requestet består av 3 fält, där det första fältet, Person ID, i sin tur består av 2 fält. Root ska bestå av en OID som anger vilken typ av personidentitet som efterfrågas, exempelvis OID för person eller samordningsnummer. I extension anges sedan själva personidentiteten. I fallet med personnummer så anges det 12-siffriga formatet utan skiljetecken. Nästa fält, Profile, specificerar vilken datamängd som önskas i responset. Detta fält används för att minska mängden data som skickas från producenten till konsumenten. Om konsumenten enbart är intresserad av namn för en personidentitet används med fördel profil P1 som returnerar minst data, men där namn ingår. Önskar konsumenten istället uppgifter om en adress kan P2 användas. Skulle en person bland de efterfrågade personidentiteterna vara sekretessmarkerad utför personuppgiftstjänsten en filtrering på de uppgifter som returneras för personen. Detta sker oavsett vilken profil som angetts. Vad som returneras i de olika fallen specificeras i tjänstekontraktsbeskrivningen. Personuppgiftstjänsten kan applicera funktionalitet för att returnera en persons huvudidentitet i det fall en koppling mellan identiteter har skett. För att explicit undvika detta kan en konsument i fältet Ignore Referred Identity ange värdet True och på så vis specificera att enbart uppgifter lagrade på den personidentitet som angetts ska returneras. Det vill säga personuppgiftstjänsten ska ej följa hänvisning till annan identitet. Om angivet data går igenom validering hos personuppgiftstjänsten returneras ett response av typen Get Persons for Profile Response. Responset innehåller uppgifter för de eftersökta personidentiteterna i enlighet med personuppgiftstjänstens schema. Då personuppgiftstjänsten kan ha fullt hänvisningar för en eller flera av de sökta identiteterna är det viktigt att som konsument kunna se vilken identitet man sökt på och vilken identitet som returnerats. Requested Personal Identity återger alltid identitet från konsumentens sökning. Till denna kan det finnas 0 eller 1 Person Record. Om inga uppgifter hittades för en identitet saknas Person Record. Om identitet hittades och var huvudidentitet eller flagga för att ignorera hänvisning satts till True innehåller Person Record samma personidentitet som efterfrågades. I det fall personuppgiftstjänsten hittat eftersökt identitet men följt en hänvisning till annan huvudidentitet kommer Person Record innehålla ett annat person-ID än det som söktes och värdet mellan Requested Person Identity och Person Record Personal Identity kommer skilja sig åt. Nästa kontrakt heter Search Persons for Profile och används då en konsument behöver söka efter personuppgifter baserat på exempelvis namn eller adress, men även på uppgifter som används för reservidentiteter, exempelvis pass eller LMA-nummer. Tjänsten returnerar resultatet direkt till konsumenten. Tjänsten begränsar hur stort sökresultat som kan returneras, och då detta överskrids ges inget sökresultat, utan konsumenten måste skapa ett snävare sökvillkor och söka igen. Requestet består av 3 fält. Query Language anger vilken syntax som används i nästkommande fält Query. Information om vad som kan anges i samtliga av dessa fält finns att läsa på inera.se. I fältet Query anges sedan själva sökvillkoret i enlighet med den syntax som angavs tidigare. Här visas ett exempel på en query som söker efter alla med en nationell reservidentitet innehållande det fiktiva passnumret ABC123. Det sista fältet Profile fungerar på samma sätt som för Get Persons for Profile. Om requestet går igenom validering i tjänsten returneras ett response innehållande de uppgifter som matchade sökvillkoret. För att minska risken för fel returnerar tjänsten enbart kompletta sökresultat. I det fall ett sökresultat är större än vad tjänsten tillåts returnera, returneras istället ett SOAP fault och sökvillkoret måste specificeras ytterligare. Notera att filtrering av personuppgifter för sekretessmarkerade identiteter sker på samma sätt som i Get Persons for Profile. Det sista kontraktet för att söka och hämta personuppgifter heter Search Persons for Profile by Order. Detta kontrakt har samma request som det tidigare sökkontraktet vi gick igenom, men med 2 skillnader på responset. Dels sker ingen begränsning av storlek på responset
och dels sammanställs resultatet i en fil som hämtas av konsumenten vid ett senare tillfälle via en resttjänst. Detta kontrakt är alltså användbart i det fall en konsument vill söka efter ett större urval än vad som tillåts genom tidigare kontrakt. Ett exempel på detta skulle kunna vara urval för screening av en viss grupp individer. Följande sekvensdiagram visar flödet för detta kontrakt. Först sker ett request genom Search Persons for Profile by Order. I det exempel som visas här söker en konsument på samtliga män som fyller 55 i år och som är folkbokförda i län 1. Ett korrekt request ger ett respons innehållande ett order-id. Nästa steg är att konsumenten använder detta order-id via kontraktet Get Files for Order ID för att efterfråga status på beställningen. Detta kan behöva göras flera gånger ifall personuppgiftstjänsten inte är klar med resultatet vid första försöket. När tjänsten har sammanställt resultatet kommer Get Files for Order ID returnera ett respons innehållande en URL som används för att hämta resultatet på fil. Viktigt att känna till är att det är enbart den konsument som ursprungligen ställde frågan som har rätt att fråga om status på beställningen samt hämta resultatet. Den URL som returnerats pekar på den resttjänst där resultatet kan hämta och det är viktigt att notera att denna resttjänst inte är tillgänglig via den nationella tjänsteplattformen utan kräver direkt konnektivitet gentemot personuppgiftstjänsten. Resultatet fås som en zip-fil innehållande en XML med de efterfrågade personidentiteterna. XML-filen följer schemat för personuppgiftstjänstens domän. Mera information om personuppgiftstjänsten hittar du på inera.se och rivtia.se.